Hej hej och välkomna till Farming Simulator 2017 på Rickaboy. Det här är avsnitt nummer 31. Och välkomna hit kära tittare. Det är torsdag idag. Visst? Jo, det är det. Jag måste försäkra mig om att det var torsdag. Det är det. Vi ska fixa min mick lite. Vänta lite. Så. Så där är jag till och med. Oj, det laggar lite så här i början. Ja. För att berätta vad som hände i förra avsnittet så tar vi spring, gubbe. Spring för allt vad benen bär. Jag ska visa lite vad som hände i förra avsnittet. Och det var laggigt som jag vet inte vad. I förra avsnittet sålde jag en, vad det nu hette. Någonting där man kan förvara saker. Som stod där borta. Och sen sålde jag också en sån här. Som stod där borta. Så därför har jag nu 7406 euro på mitt konto. Får se nu varför. Så ja. Nu. Och i detta avsnitt, gott folk, så tänkte jag att vi skulle börja. Jag måste fundera lite. Om vi... Den... Vad är det för någonting? Nähä, det var något sånt där. Vad är det där? Ja, jag undrar hur mycket jag äger här. Så jag vet var jag får röra mig och var jag inte får vara överhuvudtaget. Men... Jag ska hålla mig här innanför gränserna här i dagens avsnitt. Men vi ska börja jobba. Och eftersom ni ser, om vi klickar här, så ser ni att det där fältet håller på att växa. Det där håller på att växa och det där håller på att växa. Så vi kan inte göra någonting åt det just nu, de fält vi äger. Vi skulle kunna köpa ett fält till. Förresten, vi åker dit, tag place, bara för att se, för att det är roligt, hur mycket det kostar. Inte för att jag tror att vi ska köpa det, men i alla fall. Det är ju roligt att veta, förstås. Blink. Oj, jag kör inte så vackert. Här känner jag. Nu ska vi se. Och nu är tuppen igång också. Vi ska åka dit. Oj, nu kör jag som en galning. Här ska vi in. Och se vad. Och så Stigur var så vänlig. Om vi klickar på R så kommer det. Okej. I don't suppose you got some extra time on your hand to fertilize the field, do you? I totally forgot. Aha, man kan. Okej, det där kan man göra. Men tyvärr inte. Jag vill inte riktigt hjälpa dig. Men förresten, vad stod det att det kostade det här? R. Om man klickar där. Nej, okej. Jag gör inte det nu ifall jag råkar köpa det av misstag. Och det vill jag inte. Utan jag sparar mina extra pengar till någonting större och bättre senare i framtiden, så att jag ska göra ännu mera pengar idag, hade jag tänkt. Eller ja, försöka i alla fall. Jag ska nämligen köpa en motorsåg och börja fälla några trän,
som finns här i närheten. Så det kommer att ske i det här avsnittet. Det 31:a avsnittet av Farming Simulator. Och fråga mig inte hur många avsnitt det kommer att bli. För att det känns, oj förlåt, som att jag är ganska utan att göra nu medan fälten växer. Jag kan ju inte såga hela tiden. Chainsaws. Okej. Här är det ju bara egentligen att välja. Alla är ju likadana. Men min familj kör med stil. Så jag köper en sån. Scrollmus when wheel or press one or two. Switch. Okej. Oho. Two. Aha, det är samma. Okej. Då tror jag vi sätter i en högre växel. Och så går vi upp här. Så ska vi se. Jag är inte någon proffs på att fälla trän. Det har jag aldrig ens påstått. Vi ska se nu hur. Okej. Jag tror att jag går ner en bit igen. Det här vill jag fälla. Nu ska vi se hur vi gör. Ettan. Så. Okej. Det går inte så bra. Nå. Så och nå. Så och så. Så. Aha, man behöver inte hålla in. Nice. Är jag ens i närheten? Eller, va? Så. Aha! Så det var jag som hade gjort fel. Ännu såg jag det. Nice. Wow, träd. Hilf mich. Kan man. Oh, oh. Där. Sådär som. Perfekt. Kan vi få bort kvistarna? Kanske inte. Då går vi vidare. Vi ska se. Oj, det här var. Wow. De här kontrollerna är ju. Där tar vi. Alltså, det här blir inte bra på något sätt. Det kan jag ju meddela tittarna redan nu. Kan vi inte få bort listorna? Jo, på det där sättet. Nu! Nu! Det var ju just. Varför stannar det inte som det var? Så ja. Nähä. Okej, jag trodde att det skulle såga bort kvisten. Men det gjorde det inte. Det där blev väldigt snett. Det var inte bra alls. Men ni vet att jag inte är bra på att såga. Det har ni fått bevis på idag. Kan vi inte. Aha. Få se nu. Sådär ja, nu. Har vi.
Där har vi en kvar. Nu. Vi har några kvar här. Får se. Eller kanske det går sådär också bara. Det gjorde det tydligen. Får se nu. Aha, man ska bara flytta sig framåt. Nå. Den där vägrade då. Lossna. Nu så. Nu ska vi kolla. Här. Var vi ska. Här någonstans. Jag måste fixa mitt headset. Vänta lite. Sådär så. Jag måste ärligt säga att jag tycker att det går ganska bra för mig redan. Det är förstås lättare med... Vart försvann hela? Här. Det är lättare med... när man sågar med för hand. Nej, med maskin menar jag. Menade jag. Okej, och nej, fel knapp. Där skulle jag. Och där kan man mix. Aha. Är det där en sån där loading? Nej. Sån här. Nej. Men jag är intresserad av en sån där. Skulle man kalla det här, vart försvann hela trädet? Här är mitt träd. Men kan man... Vart... Aha. Hur ska jag få träden transporterade nu då? Kan man ännu såga av den här? Var har vi hela muspekaren? Kan man inte det? Nå, får se nu. Okej, det kunde man inte, troligtvis. Tydligen. Eller? Nej, det gick inte alls för sig. Nå. Då är ju min fråga. Hur i hela vida världen jag ska kunna... Nu vet jag! Jag måste bara... Förlåt att jag skriker extremt mycket, men jag kom på en idé. Min bästa idé någonsin. Vi måste kolla den där. Nej, det var fel. Det var inte alls rätt, men det var inte ens nära på. Pig? Nej, det är gris. Ko. Det är tankstation. Nej, Pacific Grain. Dit ska vi, men vi kan kanske se här någonstans.
Nej. Den. Telegram trees can cut into pieces. Or a tree. If you cut the tree with a chainsaw, you need to remove small branches mainly. Aha, no, det får vara. Om de menar de där små stubbarna. The resulting log can be delivered and so to the sawmill. Yes, the price of food not only depends on the length but also of the strength. Small bent pieces will generally sell for less than long. Okej, där har jag gjort bort mig direkt. Jag har sålt. Nu vet jag. Jag ska springa hem. Traktor. Jag har gjort bort mig direkt. Jag ska ta mitt vagn. Det stod att längre bitar så får man mera för än kortare bitar. Så där gjorde jag bort mig direkt. Det var inte bra alls. Okej, jag vet att det här är fel av mig, men man kan göra så här. Och det är riktigt rätt och bra att jag använder det här vagnet. Fastän det inte alls är ämnat för sånt här. Oho. Jag kör ju som en kratta. Kuna här, men låt det vara då. Så, backa tillbaks. Oj, oj, nu. Sådär som. Nu ringer min timer. Så. Nu ska vi se. Kontroll, left, kontroll, plus, i. Vad hände? Oho, nej, det var fel. Vi åker dit i alla fall. Men vad är? Tip side. Det händer ju ingenting. Och en. Så där ja. Vi ska lassa på de här tre bitarna om de inte annars har försvunnit. Nej, där står de. Vi parkerar så här snyggt. Här kan man home. Den knappen finns där. Och så. Blinkar de? Nej, det gör de nog inte. Då får det vara så. Har jag öppet? Vad det där? Yes. Då ska vi se. Jag vet som sagt att det här inte är den bästa idén. Men jag har ingenting annat att ta från mig med. Och vad gör man då man är nästan utan pengar? Jo, man gör det bästa av situationen. Nu ska vi se var jag, om jag hittar. Där. Ichsehedas stubbe. Eller vad stubben heter på tyska. Det har jag ingen som helst aning om. Det här blir ganska mycket att springa. Men det är ju roligt. Så länge man slipper springa i verkligheten. Nu ska vi se. Oho, vad? Vad hände? Vart for den? Vart for den? Landade den här ovanpå? Gjorde den det? Vi måste se. Nej, det gjorde den. Jo, det gjorde. Haha. Yes. Jag ska lösa på de här träna. Och sen avslutar vi för idag. I nästa avsnitt så fortsätter vi faktiskt. Med att
Oj. Med att såga ved. Sågar vi med ett ordentligt lass. Då vet vi att nu vet vi hur motorsågen fungerar. Och också hur fastnade det på? Nej, det gjorde det nog inte alls. Det flög för långt. Nu vet vi hur motorsågen funkar och att vi ska ha långa bitar. Nå. Du ska så. Nu så. Så ska vi hämta de andra bitarna. Jag ber om ursäkt för att det tar en stund, men och för att jag inte är den bästa underhållaren. Men det tror jag ni vet vid det här laget. Rickeboy var inte alls menad till, som underhållare. Wow! Här har jag slängt iväg en ganska lång en. Oho, vart, nu slängde jag den ännu längre. Kom hit, jag ska använda dig. Hallå? Så. Nämen! Grinig och sur. Kom. Kom med mig till världens ände. Vad jobbigt. Du är otrevlig. Nu backar vi. Så ja. Nu. Nå. Du var den minst hjälp. Vad heter det? Tacksamma träd jag någonsin har sett. Du ville inte ens hjälpa till. Nu får vi lyfta jättehögt. Och släpp ner. Så ja. Lite cash får vi väl ändå för det här kanske. Jo, men någonting måste vi väl få. Inte kan de väl vara så grymma att vi sliter ihjäl oss här för att inte få någonting alls. Jag hade ju kunnat kapa rakt förstås, men nu gjorde jag inte det. För att det är så jag jobbar. Ska vi ta motorsågen och såga ner det här huset i nästa avsnitt? Nej, okej. Det ska vi inte alls. För det är inte vårt. Nu har jag gått för långt åt något håll här. Vi ska se. Där! Varför går jag så långt? Det kliar i min näsa. Jag ber om ursäkt för det. Sluta stanna! Spring istället. Två bitar kvar. Finns det någon kvar där nere? Det måste det väl göra. Eller har jag faktiskt, var det faktiskt så litet träd att det blev så här få? Nu måste jag lägga ner det här. Det här trädet som är här stör mig. Nu, släpp. Sådär som. Nämen. Nu står det över här istället. Vad är det här för träd? Nämen. Så och så. Och så och. Nähä, det var för långt helt enkelt. Då måste det stå upp istället. En bit. Så, lyft och släpp. Vi ska, jag vet att det är ett träd kvar, men vi ska bara se hur det ser ut. Okej, det var ganska mycket för långt det där. Nå. Nu ska vi hämta den sista. Kanske det är. Om det inte finns någon mer. Det är tillika som att jag tror att det ska vara en till, men jag vet inte. Varför håller jag inte in den här tangenten när jag ska springa? Har jag sprungit för långt nu igen? Eller ska jag bara upp en bit? Där! Jag går alltid förbi. Vi ska se. Finns det något träd här? Det finns inget träd här. Nej, det gör det inte alls. Den här stubben stör mig. Men det går inte att få bort sådär bara.
Man måste ha en maskin till det. Och en sån har jag inte råd med i dagens läge. Tyvärr, tyvärr. Nu ska vi se. Så och så. Nej, men... Så där ja. Nu så. Har vi alla bitarna på plats. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, just det. Kanske det bara var 5 då. Då återstår det bara för mig att säga så här att tack så mycket för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Så ses vi igen på söndag i Farming Simulator. Och det är då alltså klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Då kommer vi att fortsätta att såga ner träd så att vi får ganska mycket. Åtminstone ett träd till ska vi ta innan vi beger oss hit. Nähä, nu var det fel fram. Vi ska dit med det. Så det blir en ganska lång färd det också. Eller var det dit? Sawmill. Jag minns inte. Vi ska se. Sawmill, ja. Det var dit vi skulle i nästa avsnitt. Eller i följande avsnitt. Det beror på när vi har sågat klart. Men vi ses alltså på söndag 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag. Ha en bra vecka. Hej då!